Tjena Maxnumen och välkomna till Reddit Kaos. Så klockan är 5 på natten just nu och jag är jävligt trött, men jag måste spela in Reddit Kaos. Och om vi kollar på member metern så kan vi se att den har gått ner. Vi kommer aldrig nå 600. Vi kommer aldrig nå 600, you guys. Den har börjat gå ner. Och att den har gått ner. Och att den har gått ner kan bero på flera olika grejer. Men min största teori är att cykeln har gått om. Och vad jag menar med det är att om vi kollar på den här lilla grafen här, där vi kan se hur många members jag har haft över tiden, så började jag få en jäkla massa members precis vid ungefär 5 augusti. Och vilken dag är det idag? 5 september. Så precis nu, för en månad sedan, var då hela den här uprisingen med members skedde. Och det betyder att de som valde att vara member i en månad har nu börjat droppa av. Så nu måste nya members ta över platserna av de som droppar av. Och jag tror att det kommer gå långsammare att få fler members än vad det tar för dem att droppa just nu. Så den kommer vara lite rak ett tag. Och då sitter ni där och säkert tänker att, men Marcus, är du dum i huvudet eller? Vi kom hur många members som helst upp. Varför skulle inte 23 pers till vilja bli member liksom? Men det är det där som är problemet. Vi behöver inte 23 pers. Vi behöver 23 plus de som har börjat hoppa av. Så om det är 10 pers som hoppar av per dag, låt oss säga, så måste vi ha 10 pers mer varje dag plus det vi hade tidigare för att nå upp till det. Så jag tror att de kommande dagarna nu är när kriget verkligen kommer ta tag. Och det kommer bli ett saftigt krig mellan de som är members och de som har valt att hoppa av att vara members. Nej, man skojar. Alltså, jag uppskattar er oavsett om ni valt att hoppa av eller inte. Det är helt sinnessjukt att vi har kommit upp så här ut. Så fan, tack så mycket till alla som har valt att bli members. Och tack så mycket till alla som fortsatt vara member efteråt och faktiskt tyckte att det varit värt att vara member av det content man får. Och apropå det, så har jag en dålig nyhet. Det kan hända att Lise Bärs-vloggen i 360 inte sker detta året. Och anledningen till det är mestadels att de har bara öppet i 3 veckor till. Och nästa anledning till det är att vi åkte till Liseberg typ precis innan jag lovade att vi skulle åka till Liseberg och gjorde en vlogg. Så att fråga samma kompisar att gå igen gick inte så bra. För att de var liksom så här, vi åkte till Liseberg precis. Och att hitta nya kompisar som ville åka gick inte så bra heller. För att de flesta typ började skolan och ja, började jobbet och sådana grejer nu igen. Och ja, man måste inte vara ett helt kompisgäng egentligen. Jag hade kunnat åka dit med Kia och ändå ha kul på Liseberg med 360-kameran. Men tänk er åka Colorado, dra fram en 360-kamera och bara, alla ni som sitter här, alla ni 6 pers som sitter här förutom jag och Kia, är det okej om jag spelar in era faces till en väldigt, väldigt weird vlogg där man får se allas reaktioner samtidigt? Jag tror inte det hade gått hem så bra helt. Och vi tänkte faktiskt åka själva, men det hjälpte ju inte att dagen vi skulle åka så var det fullbokat. Men jag har fortfarande spelat in en del skatevloggar från Malmö när vi åker runt i olika skateparker. Och en positiv grej är att jag nu hämtat ut mina trisslotter. Och av 10 stycken trisslotter så vann vi på 2 av dem. Och av de 2 vinsterna vi vann så lyckades vi få 4 stycken trisslotter. Så det här är nu de sista trisslotterna ifall vi inte vinner någonting på de här. Så vi plockar en och ser ifall vi kommer vinna någonting. Så jag tar och skrapar de första 6 här i början. Så vi har 150, 10 000, 30, 30, TV-triss, TV-triss. Så vi har 2 stycken dubbletter här. Vi kan kanske hamna i TV. Det hade faktiskt varit jävligt kul att göra. Men pinsamt också. Okej, okay, så vi tar nästa här. Ska vi se. Wait, 150. Ja, 150 igen. Så nu har vi 3 stycken som är samma. Så 30, 150 eller TV-triss. Och en till 30. Wait, vi vann. Ja, fan. Den här lotten tog ju bara ut sig själv. By the way, jag vet att ni förmodligen inte bryr er, men jag har köpt en sån här grej också.
Alltså, den är lite så här mesmerizing. Det känns inte som den ska böjas på det här jävla sättet. Alltså, jävla konstig grej. Oj fan, alltså jävla skit. Så dagens lott praktiskt taget hände inte. För att vi fick bara en ny lott. Så vi tar upp över till memberfrågor. Kibum frågar, du menar alltså på riktigt att du aldrig någonsin smakat ananas innan den punkten? Och det här är från sista delen av Spanien-vloggen. Det är en liten rolig historia faktiskt. För att jag blev chockad själv att jag sa det också i redigeringen. För att jag trodde inte jag hade smakat ananas alls. Alltså inte ens upp tills nu. Men tydligen smakar jag på det där. Så ja, då måste jag smaka på det. Jag har säkert ljugit till så många kompisar efter den punkten. Grejen är att jag vet hur ananas smakar från typ godis och ananasdricka och lite såna här grejer. Man vet ju hur ananas smakar. Det är bara det att jag aldrig ätit ren ananas innan. Och tydligen åt jag det här och tyckte det var gott. Och jag har alltid sagt till alla att jag inte gillar ananas. Även efter den här punkten. Långt efter den här punkten. Alltså se, när jag redigerade den här så var jag under the impression att jag inte gillar ananas alls. Det är så jävla weird. Max No ställer en memberfråga på råmaterialet som skriver, när spelar du in detta Reddit-kaos? Jag älskar att du skriver den här kommentaren på en spelsession av Create. Du vet att jag kommer ändå kunna hitta detta på den här sidan liksom. Det sa jag i början. Klockan är 5:15 just nu. Hampus Gunnarsson skriver, jag tror det hade varit bra om Dr. Tid och det andra flyttar in så det händer lite mer runt omkring. Och då blir även avsnitten roligare. Jag har alltid känt tvärtom. Att det händer så mycket att jag inte har tid att göra någonting annat än att bara umgås med folk. Och jag hade gärna velat designa saker själv och bygga saker själv. Och det är det moddet liksom handlar om. Och ja, det är skitkul att sitta och snacka med folk och få saker att hända och sånt. Men mycket av det är ganska mycket dösnack. Saker som hade klippts bort ändå även fast jag umgås med folk. Och sen tycker jag också att det är lite synd att förstöra Dr. Tids karaktär. För karaktären han är ju liksom en semigud som bara ploppar fram liksom helt random från ingenstans och berättar sin visdom liksom. Och det ska ju vara liksom grejen. Om han bodde i staden hela tiden, då hade han varit med överallt. Och då hade det inte varit något speciellt längre. Och det är lite det. Det förstör hans story tycker jag i alla fall. Att om han alltid var där i bakgrunden, då är det ingen idé att dra fram klockan. Det är ingen idé att dra fram hans theme song eller liksom någonting. Bara för att han är alltid där. Man kan inte alltid ha samma låt liksom. Så från mitt håll så känns det som att så mycket grejer redan händer. Att jag helst vill få bort folk lite grann så att jag får tid att göra andra saker. Och i de senaste sessionsna har jag faktiskt haft tid att göra mer grejer. Så det är jag tacksam över i alla fall. Men vi får se, det kanske blir kallt sen. Och då kanske vi kan bjuda in folk. Jag hatar ju mitt hår så ut när det har torkat efter att jag kommit ut från duschen. Jag borde satt upp det innan egentligen. Ja, nu är det för sent. Jag har redan suttit så här ett tag nu. Jag kör på den här frisyn. Fan, sex eller något. Annin skriver, jag blev Martin Rockströmmare före Martin Rockström. Wow. Det är fan något alltså. Jävlar, tack så mycket. Elias Marremembrer skriver, kommer man kunna spela partyboss på kontroller? Det är ingenting som är planerat just nu. Men det är mycket möjligt att vi tar och lägger till någonting sånt. Jag tvivlar på att det kommer innan release dock. För att de som faktiskt spelar med kontroller är nog en minimal andel. Men det borde inte vara jättesvårt att lägga till heller. Men jag vill inte lova någonting för att det är helt max grej det där. Och apropå partybot så gjorde jag den här. Ni kan ju gissa vad den kommer användas någonstans. Och sen gjorde jag också den här bilden. Och ni kan ju gissa vad den användes till. Och med det så tar vi och hoppar över till Reddit. Jag kan knappt hålla mina ögon öppna nu. Jag kommer blinka. Med 69 upptumningar. Hur man uttalar Egypten. Egypten eller Egypten? Jag kan faktiskt inte höra det här. Jag är helt seriös. Jag kan inte höra att jag säger Egypten. Jag tycker jag säger Egypten. Egypten. Är det det jag ska säga? Egypten. Istället för Egypten. Så är det lite långsamt för det här. Egypten. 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 Ja, det är danska. Okej. Jag tyckte det var lite weird. Egypten. Egypten. Här är svenska, vänta. Egypten. Varför är det Jönssonligan som säger det? Egypten. Härligt, Sickan. Egypten. Lysande plan, Sickan. Lysande. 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 Det är ju Vanheden som säger det här. Egypten. Oj, det vill väl vara Reddit, ja. Egypten. Näst högst upptummad vinglas.
En typisk Marcus i ett vinglas. Det är vad det är. Ja, jag har antat det. Behöver det stuvas upp hela vägen. Marcus när han äter en bit ananas och det är gott. Exakt det. Exakt så satt jag i redigeringen. Liksom, och bara, va? Tyckte jag det var gott? Haha, rolig meme. Marcus Eger som ligger och bygger en maskin och datatid. Ja, det är fan. Ja, det är vis. Det är praktiskt taget så det är. Martin Raksum. Det här borde komma i hans Reddit. Vad vet du, det är min Reddit. Hallå. Gjorde en fungerande X2000 i Create Modet. Alltså, hur kan folk spela i Quake Pro? Stretchningen av alla block som går åt alla olika håll. Jag klarar inte av det. Jag tycker bokstavligen det är jobbigt att kolla på det. Tyvärr alltså. Det är lite lättare när du går runt faktiskt. Någon måste tycka samma, så jag ska kolla kommentarerna. Coolt, väldigt nice. Skaffa fler tår för den där är snygg. Tack, nice. Ska du göra en ny renoverar också? Vem vet kanske. Oh, crap. Ingen annan klarar på det. Det betyder att jag bara var en dryg snubbe. Jag fick faktiskt höra att Max kör i Quake Pro också. Och ja du. Han ska alltid vara så maxad. Jag försökte mig på Dr. Tid fanart. Nice. Härligt. Jag så tänkte skriva något kul på videon. Skift-tangenten. Och jag har redan kollat bilden och det bara står att kommentarer är inaktiverade. Och det är faktiskt inte jag som inaktiverar några kommentarer. Och det är därför jag tog upp den här också. Flera videos har bara fått inaktiverade kommentarer helt randomly. Och jag vet andra YouTubers som YouTube bara plockar bort kommentarerna på. Och så aktiverar man dem igen. Och så försvinner de igen. Och så måste man aktivera dem igen. Och så försvinner de igen. Och så går det så hela tiden. Och det är jätteweird och det är jättekonstigt. Men vissa av mina gamla videos bara... Har inte kommentarer på grund av den anledningen. Sten med ben som heter Gren. Säsong 2 trailer. What the hell? What you didn't know you needed but can't live without. Nu blev det engelska helt plötsligt. Sten med ben som heter Gren. Säsong 2. En sten med ben har precis upptäckt att det finns en gillade skateboard gömt i ett säkert kastavall. Den här säsongen kommer sten med ben gå igenom massor av spännande äventyr. För att få tag i den gillade skateboarden som är fett övervakad. Kommer han klara det? Det är upp till dig att bestämma. En sten med ben som heter Gren. Säsong 2. Batterier säljs separat. Nice. Nice. Graf på stem size views de senaste 3 åren. Hallå. Det kan inte vara så. Bort med detta då. Men ja, exakt. Det var över 2 miljoner hela vägen i typ 9 år sträck. Flawless liksom. Och sen efter det så blev jag hackad. Och sen efter det gick allting ner. Men det verkar som att det gick ner för typ alla. Så det var det här liksom YouTube gjorde plats för alla nya Martin Rockströmmare som skulle komma fram liksom. Och sen nu blev jag vän med Martin Rockström. Och nu går det upp igen. Oh, let's go! Det är så det fungerar. Så nu behöver jag bara bli 120% vän med Martin Rockström. Så blir jag ännu grymmare. Blir jag 300% vän med Martin Rockström så kommer jag nå upp till 600 members. Jag har knäckt det. Lysande sickan. Egypten. Det här är Marre. Här är skor. Gör det som står på tröjan. Bli member. Exakt. Lyssna på bilden. Hallå. Lyssna på bilden bara. Och där var vi klara med Reddit. Så nu ska vi ta och läsa upp alla members som kommit på senaste. Och jag märkte att jag var hur dum i huvudet som helst. Varje gång jag läst memberlistan så har jag bara gått efter den här senaste uppdateringen här. Och så står det liksom, gick med för en dag sedan typ. Och så scrollar jag ner tills det är 7 dagar sedan. Och så tar jag alla ovanför det. Men jag har märkt nu att det står olika här ju. Det står ju antingen gick med för 7 dagar sedan, vilket betyder att det är ny. Eller så står det gick med igen 7 dagar sedan. Jag har läst upp både och, men jag borde bara läsa upp den som är gick med för 7 dagar sedan. I guess. För att de som gick med igen har redan blivit upplästa. Det är därför jag känner igen så många namn jag har läst upp tidigare. Så även om jag är tacksam för exakt alla som är members, specifikt er som har varit members jättelänge, tack så himla mycket. Ni har typ aldrig fått en uppläsning. Så tänkte jag i alla fall att jag ska ta och börja läsa upp dem där står gick med istället. Och de nya som har blivit members är...
de här. Samuel Menzel Jönsson, som jag känner igen nu igen. Jag fel nu igen. Skitsamma, vi kör på det här. Lova katten, Alexander Eriksson, Lei Lexo, Max No, Vipers Venom, Picalorian, RN Play, Oscar Olausson, Manne Motovlogg, Negative Panda, Eldrick 2001, Crust UT, Willy Forsberg, Kokobo 33, Hampus Engberg, Maze Tex, Kingen 2.0, Lira Bahan 32, Hugo Olin, Chubby Lizard, Knut Larm, MacBuster Nutter, Jimmy Pedersen, Lovina, Fille The Man, Materia 1337, Linus B, Alva Gustafsson, Vosent. Så tack så himla mycket till er, förhoppningsvis nya members. Jag kände igen en del namn där också, men jag vet inte vad YouTube håller på med. Och det stod också att DJ Andy har uppgraderat sitt medlemskap till en generös medlem, så tack så himla mycket. Men det där var allting för idag. Tack så himla mycket för att ni har kollat. Ha det så bra. Ja, shit, jag är ju för fan. Jag har glömt visa den här. Glöm inte att köpa merch på stamps.nu. Det är fin merch. Va? Jag blir sämre och sämre med detta. Rockström, hjälp mig. Jag behöver 5% mer vänskap för att klara av att göra detta klockan 6 på natten nu. Jag är för trött. Ha det så bra.